utanför dörren denna kalla vinternatt. Bragd om livet stod det skrivet när hans öde han i fatt. Vem ska oss nu leda i en tid som runnit ut? Mist vår kung, vår sorg är tung när hans styre tagit slut. Inga sånger i vårt led. Bär vår konung hemåt än över berg och över hed. Hur ska vi då minnas våra hjälte eller ej? Dårskap eller hjältemod? Ja, det ska du fråga dig. Karolus död vid rikets
Thank you.
When the Nazis was the rule of Poland.